Ska jag börja? Jag heter Rypte Lexell. Välkommen hem till mig. Och jag ska försöka berätta lite om Olle och ja, sånt som kanske kan intressera er. Ja, Olle födde Insjön 1918. Och det var en förtrollad bygd. För allt som startade där blev stort. Claes Olsson, Åhléns och lite Olle. Själva symbolen att det tar tag i ögonen hos de som tittar på det. Han hade alltid sina egna tankar, sina egna idéer. Han bara bestämde sig en dag för att bli reklamtecknare. Han kom inte heller på varför egentligen. Han tyckte det lät spännande. Vi visste bara att allt det bästa inom reklamen fanns i USA. Och då åkte man till Tocqueville 6-7 dagar. Och det här, den skolan låg då downtown Los Angeles. Och han öppnade halvsovande, han hade somnat och klädd precis som Olle också alltid jobbade. Snygga pyjamas, byxor och t-shirt. Jobbar bägge två hela sitt liv alltså. Då hade deras andel gått ner från 60% till 40% eller någonting sånt. Han ordnade då en internationell tävling och Olle. Och Olle vann tävlingen. Det blev ögonen. Egentligen är det ju bara några streck och cirklar. Men säg den svensk som inte har sett dem som just ögon. Massettis klassiska från 1956. De månaderna efter han hade dött så var det så overkligt. Så jag gick på fester och jag fattade liksom inte. Jag trodde inte han var död på något sätt. Och om jag fick depressioner som man får då och då när man plötsligt upptäcker att man lever ensam. Då tecknade jag mig ur dem. Jag tecknade dag och natt alltså. Och jag saknade att inte skratta så mycket som vi har gjort.